Det är lite utmärkande för österlensparrisen, för att här blåser ju alltid och det blåser kallt. Och det gör att sparrisen värms mer på ena sidan och så kyler den kalla vinden. Ser du skuggsidan här, den kyler. Ja. Och det gör att den växer ojämnt och då lutar den sig mot den kalla sidan, alltså mot vinden. Så att det har påpekats många gånger att österlensparris, den ska nicka på huvudet. Då är den äkta. God morgon och välkomna till mitt kök. Idag ska jag träffa en sparrisodlare som heter Karin. Hon befinner sig här ute på Österlen i Skillinge. Kliva ut. Ja, det var skönt. Ja, här har vi vårt sparrisfält. Det här är sparrisfältet alltså? Ett av dem. Det är så att sparrisen är ju från början en planta. Första året när man satt den i marken så växer den upp och blir grön, som en grön tofs. Men då får man inte skörda någonting, för plantan måste hinna få rota sig. Ja. Så att man ska skörda dem när de är ungefär 22-25 cm långa innan knopparna börjar slå ut. Och då kan man säga också att i början av säsongen så slår knopparna ut senare, på slutet av säsongen. Då vill plantan utvecklas, då slår den ut tidigare. Mm. Så det där är också en liten säsongsfråga. Hur ser en sparrissäsong ut? Det växlar väldigt år från år. Förra året var det väldigt sent för oss här på Österlen och vi var inte igång för omkring 10-12 maj. I år så hade vi sparris redan före Valborg, så det växlar verkligen. Ja. Som bäst tycker jag att sparrisen är andra halvan i maj och en bit in i juni, för då växer det väldigt kraftfullt och är väldigt full av energi och fräschör och allt sånt där. Och sen blir den lite tunnare efterhand, men vi håller ju på till midsommar. De flesta går ju för hand och skördar, så fördelen med den här maskinen är att du kan sitta en här och skörda och sen kan du gå två vid sidan om och plocka i korgar, och sen när korgarna är fulla, väger 5-6 kilo, kan de ställa dem bak på här. Mm. Den fungerar som en laståsna också. Ja. Och det tycker vi är väldigt bra. Och genom att den är tyst och inte avgasånger och sånt där. Men annars skördar man ju för hand. Man går längs raden av en korg i ena nypan och en kniv i andra nypan, och så skär man av alla som är tillräckligt långa. Mm. Det är handarbete. Ja, men det är så det ska vara. Och det så har det alltid varit också? Så har det alltid varit. Man får passa sig lite så man inte kliver på dem. Ja. Vad är skillnaden mellan den gröna sparrisen och den vita sparrisen, som man kan säga? Ja, alltså grön och vit sparris kommer från samma planta. Så att det tyskarna och holländarna odlar som vit sparris, de sorterna odlar vi som grön. Mm. Så sparrisen bryr sig inte om vilken färg den ska ha, utan det är odlaren som bestämmer det. Och vill du ha vit sparris, så när du har ett fält som ser ut så här, så tidigt på våren innan de börjar växa, så gör du som en limpa. Du kupar upp sand och jord över hela raden där det ska växa upp. Och då växer sparrisstänglarna upp i mörker. De bleks. Mm-hmm. Och på tyska heter det Bleichspargel, alltså blekt sparris. Så vit sparris, den har vuxit under den här uppkupade jorden. Och sedan för att skörda den så krafsar du undan och så skär du av den på samma ställe som den gröna. Det är bara det att den alltså har blekts och inte fått vitaminer och inte fått så mycket mineraler. Så man måste skala den vita sparrisen, och den blir också lite bäskare i smaken. Och hur mycket bäskare, det är en lite sortfråga. Där skiljer det faktiskt. Vi ska nu göra en sparrissallad på tunt hyvlad sparris utan den sparrisen jag fått utav Karin. Jag börjar egentligen bara med att använda mig av en mandolin. Det går lika bra med en vasskniv och skära tunt, men det är lättare redskap att jobba med. Viktigt då att tänka på att man håller upp fingertopparna och använder handflatan som arbetsinstrument. Kallt vatten. Och sen bara låter sparrisen ligga där i. Hyvla ner moroten. Lägger också ner den i vattnet. Och anledningen till att jag har använt kallt vatten är för att det ska bli krispigt. Pannkåren, delar den på mitten och sedan hyvla ner den också. Och sen sist rättikan. Anledningen till att jag använder rättik och fänkål just det är för att de innehåller ganska mycket smak jämfört med moroten. Och sparrisen har ju visst sin smak också. Men här får du in lite mer, en bredare sallad. Där får du bara ligga nu ungefär 3-4 minuter och dra. Under tiden så börjar vi med salladen. Rispsallad, lite manchésallad. Jag lyfter upp grönsakerna. Låter dem verkligen rinna av från vattnet. Så, jag använder en olivolja
för dressaren. Och salt. Sen tar jag en vanlig lufttorkad skinka. Man kan ta den man tycker om. Men man ska tänka på att den ska vara tunt skuren. Så tunt som möjligt. Sen är det bara att låta den falla över salladen. Sen avslutar jag bara med lite balsamicoolja på den. Och en lagrad ost som jag river över. Det här är en härlig, skön sallad som är perfekt en varm sommardag att käka. Eller till det grillade bordet. Imorgon är vi tillbaka. Missa inte det. Titta gärna då.